Tack så mycket. Hej på er, hur mår ni? Ja, jag hör att ni är på bra humör. Jag har stått och lyssnat på er. Nästan läskigt bra humör, men det är bra. Jag behöver det. Jag har grälat lite grann med min tjej. Grejen är att jag har en tatuering med namnet på mitt ex. Och tjejen som jag är tillsammans med nu, hon blev ju rasande när jag berättade att jag tänkte skaffa den. Det är inte helt sant, jag överdriver. Jag har ingen tatuering och ingen tjej. Det tog slut lite tidigare. Men av andra skäl, vi hade ett öppet förhållande. Har jag förstått nu efteråt. Så försöker gå vidare. Det är kul att vara här, jag har åkt långt. Jag kom från Örnsberg. Bor i Örnsberg, bra område. Jag rekommenderar det, väldigt fint. Bostadsrätt, för jag har pengar. Väldigt fint. Lite lyhörd lägenhet bara. Jag hör min granne titta på porr. Och han har inte ljudet på. Det låter som en fladdermus som försöker starta från en vattenpöl. Jag är glad att ni har valt att komma hit och jag är glad att ni har betalat för att komma hit också. Vilket jag uppskattar det, men det borde ju inte behöva vara det. Vi har ju kommit längre nu. Vi lever ju i framtiden. Det borde kunna vara som Spotify, tänker jag mig. Det skulle kunna vara så att det är gratis för er liksom. Och sen så är jag sponsrad av någon då. Och sen så får ni gratis underhållning och så får ni kanske stå ut med att vart 50 skämt handlar om hur väldigt gott det är med Luca Björnberg. Det är en så genial lösning. Jag fattar inte varför inte alla branscher hakar på det tåget istället för bara musikbranschen. Alltså att man ger någonting gratis och sen så slänger man in någonting som är lite irriterande. Och så får man betala extra för att slippa den irriterande lilla grejen. Liksom. Det är så genialt. Fattar inte varför inte SJ har kört på det konceptet. Bara. Välkommen ombord. Ja, tack så mycket. Den här avgången är gratis. Gud vad trevligt. Man sätter sig ner. Lite blött här. Hade du velat ha en avgång där jag inte har kissat på ditt säte? Då tänker du på SJ Premium. Då vet jag till nästa gång. Och får jag flytta den här eller blir det knas då? Vad säger kameramannen? Jag tror att det där var tummen upp. Jag flyttar på den. Sådär. Nu bara rasar taket ner direkt. Jag tycker att det är bra. Det är positivt att man försöker göra roliga saker. Blir på bra humör. Folk bara klagar. Läste en artikel, det var någon som klagade. Han tyckte att livet var fruktansvärt för att han får 100 orgasmer om dagen. Oj, vilket lidande. Ett medicinskt mirakel. Eller en normal 15-åring. 100 orgasmer om dagen liksom. Det är ju tufft för honom då. Han tyckte det var jättejobbigt. Men jag tänker mig att det måste nästan vara värre för hans kompisar liksom. Det är inte någon som man vill hänga med. Gå och göra liksom allvarliga saker med. Gå på guidad visning i ett koncentrationsläger. Guiden bara, här bakom glasrutan så ser vi alla skorna som nazisterna samlade ihop innan de gasade judarna. Och så hör man någon längst bak i ledet som bara... Han är inte med mig. Men de har forskat på honom nu och de har tagit reda på vad det är som gör att han får 100 orgasmer om dagen. Och det visar sig att det beror på att han dricker alltså oerhört mycket Luca Björnberg. Har vi några i publikum som inte äter kött? Bra att ni applåderar. Jag hade inte kunnat se era bleka veganarmar i motljuset. Förlåt, nu lät det som att jag raljerar och ser ner på det. Det är en försvarsmekanism. Jag tycker att ni gör rätt moraliskt sett. Jag skulle själv sluta äta kött om det inte var så väldigt gott. Jag älskar ju kött väldigt, väldigt mycket. Men jag tror att skälet till att jag fortsätter äta kött, det är för att jag inte behöver göra smutsgörat liksom. Jag behöver ju inte själv ta moraliskt ansvar och se en kalv i ögonen och behöva förklara att nu så tänker jag döda dig och torka dig lite grann och äta upp dig lite grann och behöva se kalv i ögonen som bara reagerar och bara, ska du döda mig? Varför måste du döda mig för? Jag vet inte varför jag gjorde kalven till skåning. Jo, det vet jag. Det är för att det ska kännas lättare sen när jag måste döda den.
ska du döda mig? Så kanske kalven förstår. Nej, jag förstår det, naturens kretslopp. Du måste döda mig så att din familj ska kunna leva vidare. Det är enda alternativet. Så skulle man behöva förklara att nej, men alltså, vi har ju andra alternativ. Vänta ett tag här. Har ni andra alternativ? Ja, alltså vi har ju korn. Den här svampproteinmassan som man kan trycka ihop så att det nästan ser ut som en hamburgare. Då skulle kalven förstå att nej, den där skiten kan du inte äta. Nej, döda mig, det är det värt. Men jag tycker att veganer gör rätt eller icke köttätare. Liksom. Så jag har ju massor med undanflykter för att få fortsätta äta kött. Jag hör mig själv säga sådana här saker som att nej, men jag måste ju äta kött för att jag behöver mycket protein. För att jag tränar väldigt mycket. Jag reser väldigt mycket. Det är svårt att hitta bra mat. Liksom. Det är bara undanflykt. Min favoritundanflykt är nej, men jag äter bara kött från frigående höns. Har ju ingen aning om vad frigående höns är för någonting. Man får ju en bild av väldigt glada höns. Springer runt helt i frihet och hoppar hopprep. På någon skolgård, tänker jag mig. Jätteglada hela tiden, bara strålar glädje. Och sen så hör de någon klocka som ringer in liksom och bara, då blir de, nu är det slakt. Så springer de in. Glada liksom bara, det är för Fredrik. Jag äter faktiskt ägg från frigående höns. Det brukar jag vara noga med att köpa ägg från frigående höns. Men ibland då när man köper en kartong med ägg från frigående höns och så kommer man hem och så är ett ägg trasigt. Då kan jag känna lite grann att med frihet kommer ansvar. Men sen är det många som jagar själva också. De säger alltid samma saker. Ja, men det är moraliskt att skjuta djur själv. För att då är det i alla fall jag själv som dödar det. Och då tar jag ansvar och sånt där. Jo, men du dödar ju bara ett djur till. Det är ett djur till som får stryka med liksom, utöver de som redan finns i köttdisken. Liksom. Det är ju inte så att det står någon slaktare någonstans och bara, nu hörde jag en smäll. Då kan du gå. Det är inte så... Så det är mycket ursäkter som kommer ur mig. Och så när man sätter sig då och pratar med någon som inte äter kött, då känner jag mig väldigt påkommen. Jag känner mig lite grann som den här stammen som de hittade på Papua Nya Guinea som var kannibaler. Allihop. De hade levt som kannibaler i så här tusentals år liksom och sånt där. Och de hade väl hittat ett bra recept på människa och så hade det bara rullat på. Och sen fick de besök från västvärlden liksom, som bara kom och knackade på en dag och bara, oj, nu kommer ni lite mitt i maten här. Känner sig påkommen liksom bara, vad håller ni på med? Vad gör ni? Äter ni människa? Frigående. Vad det är. Det håller inte liksom. Det håller inte. Jag tänker innerst inne så vet ju jag att det är fel av oss att äta upp våra grannar på planeten liksom så där. Det är ju bara en slump att det är vi som blev intelligenta. Om inte den där asteroiden hade slagit ner och dödat dinosaurierna så är det ju någon av dem som hade blivit intelligent liksom och gjort krokodilstövlar av oss. Alltså verkligen då stövlar åt krokodiler. Schyssta skor har det. Ja, tack så mycket. Det är tandläkare. Ja, ingen utrotningshotad va? Nej, folktandvården. Jag tror att i framtiden så kommer alla att vara icke-köttätare. Det tror jag. Och så kommer de att döma, kommande generationer kommer att döma oss lika mycket så som vi misstänkliggör alla äldre tyskar liksom så här liksom bara, ja men ni borde väl anat att det var någonting fuffen som höll på där liksom bara, nej vi hade inte en aning om att det där hände med judarna, nej men det missade vi. Såg ni inte någonting? Nej, man såg att det var lite trångt på tågen. Jag tänkte mer att det var ett infrastrukturproblem. Liksom, eller så här, någon som säger så här, han följde bara order. Så kommer det att vara i framtiden. Det kommer att vara så här, runt julmiddagen så kommer de yngre generationen, de kommer att hålla Nürnberg-rättegångar med oss liksom och bara, farfar, visste du att det fanns slakterier? Det gick rykten. Nu blir vi lite misstänksamma här, farfar. Åt du kött?
Jag följde bara recepten. Någon. Och nu undrar ni så här, ja men varför slutar du inte bara äta köttet? Nej men jag sa ju, det är gott. Och varför står jag och pratar här? För att försöka övertyga er? Nej, det gör jag inte heller. Jag vet att ni inte kommer att ändra. Det är bara det att när det slår om, liksom när alla blir till veganer i framtiden, så berättar jag bara att jag kommer att vara väldigt snabb med att bränna min uniform. Jag varnar er bara, när de ringer på hemma hos mig liksom med brinnande facklor och bara, vi håller och letar efter köttätare. Ja, jag förstår. Jag håller på att göra en liten cashew cheesecake här just nu. Jag tyckte det luktade lite bacon hos grannen. Jag säger bara, var inte grannen. Så låt mig berätta om mitt kärleksliv. Min första relation, min första seriösa relation, jag var 5 år gammal. Dejtade en lite mognare tjej, hon var 6. Alltså väldigt mogen, hon kunde hela sin adress utan till. Fick klippa med vuxen sax liksom, och såna där saker. Hon hade bjudit över mig då till sin trappuppgång. Där vi stod och gjorde sånt som man gör när man är 5 och 6 år gammal. Liksom, sög på varsin vante och prata politik. Jag kommer inte ihåg. Och sen vi gillar varandra jättemycket. Och så sa hon de magiska orden då. Så sa hon, om du visar din så visar jag min. Och jag bara, va? Jo men om du visar din så visar jag min. Jag bara, ursäkta, kan du utveckla resonemanget en smula? Jag var lillgammal. Och hon berättade vad hon hade tänkt sig. Liksom, att hon skulle visa liksom, sina delar och så skulle jag visa mina. Jag tittade henne i ögonen och sa att det där är ett starkt koncept, jag är på. Jag var 5 år gammal, men jag fattade att det händer inte ofta. Man slår till. Så hon klädde av sig och visade allting. Och jag blev ju jätteimponerad liksom, och lite rädd. Och sen så klädde hon på sig och så sa hon, okej, nu är det din tur. Och jag då i min tur, jag började gråta. Och sprang därifrån allt vad jag orkade. Hon sprang efter och skrek, visa snoppen. Som sagt, jag var 5 år gammal, men jag fattade det händer inte heller ofta. Och jag sprang hem till mina föräldrar och hon kom inte efter. Men jag var rädd. Länge efteråt så var jag rädd att jag skulle ringa hem till mina föräldrar. Att de skulle svara bara, ja hallå? Ja, oj. Ja, vi förstår. Skulle de lägga på, skulle jag höra det där. Skulle de säga, Fredrik, kan du komma ner här? Vi har hört vad som har hänt. Och nu, grannarna ringde och nu är det nog bäst att du går över till Olsson så hala fram den. Typ något sånt. Jag vet inte. Rädd för. Men det hände inte heller. Så istället för att det liksom löste sig på något sätt så har jag haft ett väldigt dåligt samvete över att jag inte levde upp till min del av överenskommelsen. Så att det är klart, man har ju lekt med tanken att man kanske liksom skulle försöka hitta henne på Facebook. Dra iväg ett meddelande och bara, hej, du kommer nog inte ihåg mig. Men jag är skyldig dig en grej. Det kan jag ju inte göra, det fattar jag. Så det trycker mig liksom. Jag satt och pratade med någon kompis och han sa till mig så här att jag hör ju att du är bekymrad, Fredrik. Men om jag säger så här. Om du hade haft en tidsmaskin nu, skulle du åka tillbaka i tiden då och styra upp den här grejen? Och jag bara, är du dum i hela huvudet? Vad tror du skulle blivit bättre i den här situationen av att det dök upp en 37-årig man? Det är lugnt barn, titta här. Och han bara, nej det har du ju en poäng i. Det har man ju inte tänkt på. Man hör ju en massa historier om liksom snubbar som blottar sig för ungar och man fattar inte hur de tänker. Men du menar alltså att det skulle kunna vara tidsresenärer som vill göra rätt för sig? Det är inte det jag menar. Det är inte det jag menar. Om ni ser någon som blottar sig för barn så ring polisen. Liksom. Spring inte fram till honom, ta tag i snoppen och skrik, ta med mig till framtiden. Kommer inte funka. Och nu funderar ni kanske så här, ja men är det här som har format dig?
som din sexualitet, liksom din syn på relationer. Nej, det kan jag inte säga. Det är inte så att jag idag skulle börja gråta ifall en tjej klär av sig och springa därifrån. Utan idag kan jag ganska stolt säga att idag är det ombytta roller. Men jag tänker på hur mycket så här starka känslor det finns även när man är barn. Man glömmer bort det när man är vuxen. Jag läste tidningen i Lidköping, tror jag att det var. En tjej 5 år gammal, Tora, som hade rymt hemifrån på sin cykel 3:00 på natten. Polisen hade hittat henne när hon var ute och cyklade på sin cykel med punktering för att hon skulle hem till sin kille Olle. Så jäkla gulligt. Det var liksom så här, då stoppade han och bara, vart är du på väg då? Jag ska till Olle. Om du är punktering på cykeln, nej, men det går bra det här liksom. Och så, jaha, och vad är det du har med dig där? Det är en rulletejp. Olle tror inte på att den glittrar. Jag ska hem till Olle. Vad har han för adress då? Det vet jag inte, men han har sagt att han ska skriva sitt namn stort på dörren så att jag kommer att se. Det är så gulligt. Man fattar ju också att Olle, han har ju fattat att den här tjejen är riktigt psycho. Han har fattat. Hon bara, jag kommer över med tejp. Kan vi ta det på dagis imorgon? Nej, jag kommer över. Vad är det för adress? Jag skriver mitt namn på dörren så du kommer att hitta mig. Men det är ju väldigt gulligt. Men det är också väldigt gulligt. Alltså det är bara gulligt för att hon var så liten och tjej liksom. Det hade inte varit lika gulligt om det hade varit jag. Som polisen hade stoppat. 3:00 på natten på en cykel med punktering. Vart är du på väg? Till Olle. Vad har du i väskan? Det är tejp. Olle tror inte att den glittrar. Jag hade ett förhållande i 3 år. Och nu så har jag gett mig ut på singelmarknaden och det är mycket som har förändrats i dejtingen som var mycket tydligare förut. Förr så var det ju så att man övade in raggningsrepliker. Och memorerade dem och kom ihåg dem. Så gick man ut så såg man någon söt tjej i baren och så gick man fram och försökte recitera repliken på perfekt sätt och bara, ursäkta, är din pappa en tjuv eller? För jag tror att det där kan vara min tröja. Får jag bjuda på en öl? Och sen så gick man hem ensam. Det var tydligt, det var enkelt. Nu så mycket mer parametrar att hålla i minnet och bara försöka desperat få det att funka. Bara gå fram till någon och bara, ursäkta, är din mamma Gudrun Schyman eller? För du verkar väl insatt i könsmaktsordningsproblematiken. Bjud på en öl. Samtidigt som jag inte kan avslöja att det var utseendet som jag gick efter. För det kan vara objektifiering. Så istället får man ju säga något annat. Bara, du luktar som en snygg tjej. Eller jag hörde dig i andra änden av baren. Och du verkar vara en tjej som inte är rädd att sticka ut hakan och bryta mot normer. Och nu är det så att jag anordnar en liten tillställning för normkritiska personer som du och jag. Det vet du, lite mer intima omständigheter kan utbyta erfarenheter av patriarkatet. Det jag försöker säga är att det är fest i mina byxor. Och du är bjuden. Men jag har blivit mycket mer medveten om det. Man blir medveten om den typen av resonemang. Jag var på dejt med en tjej och det första hon sa var, är du feminist? Det var första frågan hon ställde och det är lite av en kuggfråga för mig. Därför att om jag säger nej så framstår jag ju som en sexist. Om jag säger ja så uppstår ju misstanke liksom, jaha, vad gör du för att vara feminist liksom? Man känner, det är en risk att man bara försöker framstå som PK liksom, att man har rätt värderingar men att man inte vill släppa på sina privilegier. Man känner sig lite grann som en av de sista slavägarna liksom, som bara, nej men visst, jag är emot slaveri och sånt där och det ska vi absolut sluta med. Ja, men du har ju 3 personer som håller på att bära dig just nu. Jag har skurit ner väldigt mycket. Du ser ju, det sluttar ju och grejer nu liksom. Det är inte speciellt skönt det här alltså. Snart har jag inga slavar alls. Det är jag övertygad om.
Och vad det är för någonting som jag gör som är så positivt. Jag vet inte, man har blivit lite mer medveten om könsnormer och hur det påverkar oss. Liksom. Jag träffade min gamla klasskompis, hon hade skaffat barn och kom gående. Liksom. Och då var jag ganska noga med att inte säga det första jag sa. Liksom, är det en söt liten flicka eller är det en tuff liten pojke? Utan jag sa bara, ful unge. Men det kommer jag inte att tänka på då, utan då sa jag liksom försökte bara hålla fram någonting och bara, nej men jag är djurgenusaktivist. Vadå? Nej men du vet, det är ju många djur som fastnar i gamla könsnormer och sånt där, och det försöker man ju bryta med. Så vi är ett gäng som brukar bryta sig in i djurparker och sånt där, utklädda till djur och försöka vara bra normbrytande förebilder. Varför irrar mig i lögner och bara, nej men jag bröt mig in som gnu liksom och försökte visa de andra gnuerna att homosexualitet inte är något att skämmas för överhuvudtaget. Gick fram till några höns liksom och sa till dem att inte ska du ligga och ruva här, det här tar jag över. Ut och göra karriär. De förstod inte att det var bra för dem, så jag fick peta bort dem med en vass pinne. Sen förstod de att det var bra med feminism. Hur många är det som tycker att det är killen som ska betala på första dejten? Kan ni applådera nu? Det var inte många. Några stackare som är här på dejt. Hur många är det som tycker att det är tjejen som ska betala på första dejten? Kan ni applådera nu? Nästan en halvironisk applåd. Hur många tycker att man ska splitta lika på första dejten? Kan ni applådera nu? Fler, men de flesta har inte applåderat. Hur många är det som tycker att det är staten som ska betala första dejten? Det är dit man vill att skattepengarna ska gå. Äntligen som någon som vågar ta tag i det här. Liksom. Äntligen har bostadsbidraget kommit och knullbidraget. Men ibland så funderar jag lite grann om det inte är så. Alltså jag tänker på hur jag fungerar som kille och mina killkompisar. Jag tror att det är så att ifall vi får skjuta in lite energi och pengar i någonting, investera i någonting, så finns det en större chans att vi kommer att försöka få projektet att funka även ifall det är en hemskt dålig dejt. Och det tror jag kan vara positivt om man vill utnyttja den saken. När man går på dejt med en kille så tror jag verkligen att man ska försöka få honom att skjuta in tid, energi och pengar. Så jag brukar säga det till mina tjejkompisar. Liksom. Se dig själv lite grann som ett Netflix-konto. Gratis första 2 månaderna, bra utbud. Och sen så kommer killen på 6 år senare när ni är i relation och bara, herregud, betalar jag 79 spänn i månaden för att se Fresh Prince i Bel Air. Skjut mig. Då är det för sent. Så jag säger det på allvar till mina tjejkompisar så här, igår på dejt, innan någonting händer liksom, så viskar jag i hans öra sensuellt, vet du vad jag tänder på? SMS-lån. Så bygger man en stark relation. Men jag har ju virrat runt väldigt mycket. Jag har börjat med Tinder. Oerhört smidigt ju. Är det många som använder Tinder här? Jag kanske skulle berätta det innan ni kom hit att ni är här för att ni alla har matchningar med mig. Jag kanske skulle vara tydlig med det från början. Nej, men Tinder är ju en oerhört smidig grej. Framförallt för oss killar så vi inte ska behöva gå ut på krogen för att få nobben. Nu kan vi bli nobbade i lugn och ro hemma i soffan. Spar tid. Men förvirrande på många sätt. Framförallt från mitt perspektiv så är det att alla marknadsför sig på ungefär samma sätt på Tinder. Alla skriver ungefär samma saker. Från mitt perspektiv verkar alla tjejer heta Angelica med C och träna crossfit. Jag vet inte hur det går ihop. Alla skriver samma saker. Jag älskar livet. Jag älskar att vara utomhus. Jag älskar att löpa. Bara, Angelica, du är en labrador. Vilket jag respekterar. Men äventyr, det är många som säger det. Jag älskar äventyr liksom. Jag har inte råd med äventyr. Jag har råd med Kolmården, Max.
Och bara inträdet liksom. Sen så, jag vet inte vad man får göra sen för att skapa äventyr. Knuffa in den i babianburen. Vad gör du för något äventyr? Du ska leta efter 7 nycklar. Försöka göra det bästa situationen. Sen blir man orimligt kräsen också. Det är ju bara bilder liksom. Först så går man på dejt med nästan alla. Men efter ett tag så blir man så selektiv så att det är helt sjukt. Man bara, söt, verkar gilla mig men bor i Hammarby Sjöstad. Ska jag behöva byta till tvärbanan? För att träffa min tjej. En snubbe som jag ska kunna träffa någon längs röda linjen. Annars får det vara... Man blir orimligt kräsen och utseendefixerad. Absolut utseendefixerad. Jag har varit tvungen att erkänna för mig själv liksom, att men jag skulle nog kunna dejta en tjej som ser väldigt bra ut även ifall hon har liksom, problem med personligheten. Alltså, det är inte så att jag skulle kunna bli ihop med en tjej som är tokrasist bara för att hon har söt näsa. Liksom. Men rasist, absolut. Träffade en tjej, hon frågade mig vad är du ute efter? Jag bara, vad är jag ute efter? Kärlek. Men i praktiken så innebär det ju en tjej som förstår och kan manipulera mig på något sätt. Som jag går på dejt med första gången och så tror jag att jag kommer att få ligga med henne och så får inte jag det. Så vill jag ha det. Och sen så går jag på dejt med henne igen och jag får inte ligga med henne då heller. Och det går längre och längre tid. Hon hittar på fler och fler ursäkter och bara, nej, jag har snubblat och sträckt fittan. Och sen till sist när jag har lagt ner jättemycket energi och investerat tid, då får jag äntligen det. Och då tänker jag så här att nu kan jag gå vidare, men det kan jag inte alls för då är jag kär. Då vill jag gifta med henne och aldrig lämna henne. Liksom. Det är vad jag letar efter. Är det för mycket begärt? Och hon bara, nej det är inte för mycket begärt, men inget vi kan hjälpa dig med här på Dressman. Det sägs att killar är mer utseendefixerade än vad tjejer är och att det skulle vara så i alla kulturer överallt. De har gjort så här undersökningar på så här, inte bara i storstäder utan även så här en liten ö utanför Tasmanien liksom, så har det visat sig att killar är mer utseendefixerade och att tjejer gillar längre killar än sig själva. Det skulle visst vara någonting som finns över hela världen liksom. Och sen så, jag vet inte hur undersökningarna går till. Man bara hej, ursäkta att vi kommer in här och ni håller på att äta människa. Just det, men jag förstår att ni inte haft någon kontakt med västvärlden, men jag undrar bara om du kollar på mig, tycker du att jag är fräschast nu eller när jag står på tå? Jo, men då visade du sig att tjejer är mer intresserade av killar som har talang och är ambitiösa och framgångsrika och har social status och sådana saker. Liksom. Och då tänkte jag så här, men det där med ambitiös och liksom utåtriktad och sånt där, det stämmer lite grann med mina observationer. Jag tänker på Daniel Karlsson i 2B. Den där gången som han fick tråkigt på en rast och han gick ut och frös fast snoppen i en lyktstolpe. Jäklar vad poppis han var. Jäklar vad poppis han blev liksom. Det snappade jag upp vid det tillfället liksom. Det var 2 saker jag lärde mig den dagen. Det ena det är att en kille som tar även sjuka initiativ kan bli populär. Det var den ena grejen. Och om du ska få uppmärksamhet när det gäller att frysa fast snoppen så måste du vara först med det. Om du är 2 på bollen, då är du bara pinsam och en dålig elevassistent. Vill ni höra min mest impopulära teori? Bra. Tack för det tveksamma bifallet. Men jag tror att om det stämmer att det ligger någonting i det, att det skulle vara på det sättet, då tänker jag så här att om vi killar vet om att ni tjejer vill ha killar som är driftiga, sociala och framgångsrika, då borde det påverka också att vi har anpassat oss och att det är därför som vi håller till och försöker fuska till oss styrelseposter och liksom högre lön än kvinnor och sådana saker. Så att om man vill ändra på det, om det stämmer, då skulle det bästa sättet för att få det att förändras, det är ifall ni tjejer slutar bli attraherade av talang och ambition och börjar bli mer attraherade av passivitet och talanglöshet. Då kommer det att svänga.
Jag lovar. För då skulle ju inte någon kille vilja göra jobbet som krävs för att nå hög status eller framgång eller någonting sånt där. Jag menar, jag skulle inte stå här nu. Alla högstatusjobb skulle släppas direkt. Piloterna skulle släppa spakarna i luften och bara, herregud, vad är det jag håller på med? Gunilla, ta över. Jag skulle kunna vara full nu. Eller jag är fullare. Alla kändisjobb liksom skulle direkt alla släppa. Ta Leif GW Persson. Tror ni han vill jobba med TV? Han vill bara sova. Det är allt han vill. Äntligen skulle Leif GW få vila om man fick lite kärlek utan att vara med i TV. Tänk er en utvilad Leif GW Persson. Alla bara, shit, är det George Clooney? Ja. Leif GW tog sovmorgon, så här såg han ut när han kom tillbaks. Så det är värt ett försök i alla fall. Alla tjejer liksom, ta en turnébuss och åk igenom landet och plocka upp alla förlorarna. Innan de börjar få ambitioner. Liksom. Ge dem belöning innan i form av kärlek, så kommer de inte vilja åstadkomma någonting. Jag vet inte vad man hittar förlorare, men jag skulle gissa Teknikmagasinet. Vänta utanför och bara, har du kvitto på den här lavalampan? Då ska du få hänga med Lena här. Ring på i hus bara. Men vi har kollat lite grann. Det verkar som att Janne är 40 år gammal och bor hemma hos mamma. Får han komma ut och knulla? Sorry för henne. Som jag sa, inte min mest populära teori. Jag har inte använt så mycket könsord. Ifall ni har haft några klagomål på den saken. Jag är inte bekväm med det. Jag blir generad när jag säger könsord som fitta. Då börjar jag rodna lite grann på insidan. Och jag tycker det är lite synd. För jag tycker könsord kan vara någonting som kryddar språket på ett bra sätt. Om man i trafiken. Eller ifall man har sex med någon och personen säger, säg något snuskigt. Då är det bra om man har just ett könsord på lager. Så man inte behöver gräva för djupt i medvetandet och bara, ibland när jag bara tänkt fisa så kommer en tesked blöt. Det är fel sort. Det hade varit bättre med ett könsord. Men jag tror att ett skäl till att folk reagerar så starkt på könsord, det är för att folk missbrukar. De säger så här, Jonas, han betedde sig som en riktig fitta. Som någonting negativt. Då vill jag ifrågasätta, bara, hur menar du då? Menar du att han blöder kraftigt en gång i månaden? Då ska han ju ha hjälp. Inte bli hånad på det där sättet. Du sa, en riktig kuksugare. Som någonting negativt. Kuksugare, det oralsex kan vara en mycket positiv upplevelse om det finns rejält med samtycke. Det ska ju vara ett tecken på uppskattning, ordet kuksugare. Liksom. Tack för presenten, farfar. Du är en riktig... Respekt. Men man blir generad. Ofta så är det inte ens bilden som jag målar upp som är det obehagliga. Utan det två ord som målar upp exakt samma bild kan vara väldigt olika stötande. Som rövhål. Det låter ju inte särskilt trevligt. Medan rektum däremot. Samma bild låter betydligt mer sofistikerat. Rektum, det låter ju som något man blir inkallad till för att man har mössan på sig inomhus. Andersson, nu får du faktiskt räcka. Nu åker du raka vägen upp i rektum. Och man bara, nej, jag kommer få så mycket skit. Och vi har gjort de här orden könsladdade. De var ju inte ens könsord förut. Vi har ju gjort dem. De betyder ju helt andra saker förut. Vet ni vad fitta? Vad det är för någonting? vad det betyder förut? Våt ängsmark. Knulla kommer från tyska zusammenknullen, att pressa ihop någonting. Runka betyder ju vicka, stöta. För man kunde arbeta i Stockholm som sumprunkare. Det är hedersvärt arbete. Om någon sa idag att han var sumprunkare, då skulle man bara känna, okej, bjud inte mig på kaffe. Kukhuvud, det är ett gammalt saxiskt ord för skåning. Ja, jag har inte googlat det sista, men ibland känner man liksom i magen när något är sant. Då ska man inte förstöra. Gå på Wikipedia.
Ja, men man inser att det skulle inte ens gå att prata med någon från typ 1700-talet. Man skulle sitta och bli generad när den personen sitter och säger för den helt vanliga saker. Han kanske bara, nej, jag är lite ledsen, jag var ute och gick igår så fastnade jag med stöveln i en fitta, vet du. Kom inte loss, farsan kom och vi runkade ju på som galningar. Länsman ville hjälpa till, kom och knulla på bakifrån, vet du. Fittan gav inte med sig. Man skulle bli helt generad och bara, herregud, vad är det du säger? Jag hänger inte med. Försöker du säga att du åkt Finlandsfärja? Jag är fascinerad av att vissa ord byter betydelse under ganska kort tid, bara under en levnad. När jag var liten, då hette chokladboll negerboll. Det var vad mina föräldrar sa, det var vad jag sa. Sen så kom debatten i samhället. Ordet bytte betydelse för oss. Så att vi skulle inte använda det ordet för chokladboll längre. Men farmor, hon har ju inte varit med på den resan. Så hon var och hälsade på hemma hos oss i julas med familjen. Och så sa hon, kan vi inte göra negerbollar efter maten? Och det blev ju väldigt dålig stämning runt matbordet. Men det var som tur var pappa väldigt tydlig. Och tog tag i hennes rullstol och körde ut henne i snön. Och sjöng, inga rasister i vårat hus, de firar jul utomhus. Och syrran ropade, där kan du sitta, rasistkärring. Tills du har lärt dig vad empati är för någonting. Sen firade vi en perfekt antirasistisk jul. Lite synd är det ändå, för farmor drev ju ändå ett barnhem i Tanzania i 30 år. Va? Men en glögg så tittar det fula fascisttrynet fram. Jag vet inte helt uppenbart vem jag driver med det där skämtet. Jag drog det en kväll och då var det en tjej i publiken som satt nära scenen som var uttalat antirasist. Jag såg det för hon hade så här antirasistiska glasögon. Och så när jag kom så långt som att jag berättade att vi drog ut farmor i snön, då hörde jag henne säga till sina kompisar, bra. Och då tänkte jag, nej du fattar inte. Det är sådana som dig som jag driver med. Sådana som dömer en äldre kvinna baserat på att hon använder ett ord som hade en helt annan laddning och innebörd på tiden som hon lärde sig det ordet. Du är precis lika fördomsfull som de rasisterna som du hatar, tänkte jag. Så tänkte jag också, dömer du min farmor? Hon har gjort fan så mycket mer för mänskliga rättigheter än vad du har gjort. Och då är hon ändå helt jävla påhittad. Min riktiga farmor var lägervakt i Auschwitz, men det är en annan sak. Hur ligger vi till tidsmässigt, Aron? Bra. Vi har lite mer tid. Det här får bli extra materialet på DVD:n. På Blu-ray. Jag kommer från Tierp. Jag växte upp i Tierp. När jag var liten trodde mina föräldrar att jag var homosexuell. Bara för att jag lyssnade på Phil Collins. Och hade sex med massa killar. Vi hade hästar när jag växte upp. Min familj hade hästar. Och en dag så föll min favorithäst i en tävling. Och min pappa berättade att vi måste avliva den. Och jag grät, men han sa att man måste göra så för att statuera ett exempel för de andra hästarna. Jag vet inte om sånt kanske gjorde mig lite härdad som barn. Men jag kommer ihåg ibland när det var soligt, då kunde jag ta ett förstoringsglas, gå upp i skogen, leta reda på myror och tortera dem genom att tvinga dem att titta på min snopp genom det. Det är inte schysst. Man vet ju att ingen kommer att tro dem. En penis större än solen. Skulle inte tro det, myra. Jag flyttade runt ganska mycket i mitt liv. Ett tag så hyrde jag ett rum i en stor lägenhet. Men jag var tvungen att flytta ut. För en natt, mitt i natten, så började min rumskamrat skrika. Och jag bröt mig in i hennes rum. Men inte i den ordningen. Har det hänt er någon gång att ni ska skicka ett sms med en fråga till en kompis och så glömmer ni frågetecknet i smset? Så istället för en fråga så blir det bara en väldigt specifik och konstig förolämpning. Typ, du har inte ett bra recept på köttbullar. Skicka. Det var taskigt.
Bjöd honom på köttbullar igår. Eller ännu värre, du är inte pappa till Nova i 2B. Skicka. Få reda på det så här. Är det någon som är rädd för spindlar? En hel del av er skulle jag gissa. Det är den vanligaste fobin. Jag brukade vara väldigt rädd för spindlar. Men det har blivit bättre. För typ 3 år sedan så satt jag och drack kaffe. Och så kände jag en klump i munnen. Då var det en spindel som hade ramlat ner i mitt kaffe och som jag fick i munnen. Det är det äckligaste jag varit med om i hela mitt liv. Men sen det hände så har inte jag varit alls lika rädd för spindlar. Ifall jag ser en spindel i mitt badkar nu så tänker jag, den är i alla fall inte i min mun. Så jag tänker att det är kanske rätt sätt att hantera homofobi också. Oväntad reaktion, men jag respekterar det. Min herre häcklar mig med sin näsa. Jag tror att jag skulle bli en bra förälder. Men jag tror att det är svårt att vara en bra förälder. Jag tror det svåraste, det måste vara det ögonblicket när man måste förklara för ett barn att deras husdjur har dött och aldrig kommer att komma tillbaka igen. Så varje gång jag ser ett barn så övar jag. Det blir lättare. Det blir... Jag försöker komma över mitt ex. Liksom. Så jag försöker fokusera på de sakerna som var dåliga i förhållandet så att det ska kännas lite lättare. Så jag får verkligen gräva ganska djupt för det var ganska bra. Så jag tänker på sådana saker. Hon kunde vara en rätt dålig förlorare. Vi spelade tennis och hon förlorade. Hon kunde inte ta det. Hon sa att livet hade tappat sin mening. Att livet hade tappat sin mening. Så jag sa till henne, du behöver lite perspektiv. Och jag tog med henne till min kusin som är född utan armar. Och jag sa det, älskling, min kusin, han har inga armar. Och han är ändå bättre på tennis än du. Och så kunde hon säga väldigt konstiga saker. En kväll så sa hon, älskling, jag har så ont i huvudet så är det okej om jag bara ger dig ett handjobb. Jag var älskling, ett handjobb. Min kusin, han har inga armar. Jag dejtade en kinesisk tjej ett tag och det slutade väldigt illa. Hon frågade en dag så här, Fredrik, är det okej ifall jag åker till Grekland med mina kompisar? Vi ska inte festa eller något, bara ligga på stranden och ta det lugnt. Och jag bara, ja, självklart. Sen en vecka senare åkte jag för att plocka upp henne på flygplatsen. Och jag märkte ju direkt att någonting var annorlunda. Hon tittade mig inte i ögonen, hon ville inte prata om resan. Och senare så grät hon rent av efter att vi hade haft sex. Och ändå tog det rätt lång tid innan jag fattade att jag hade plockat upp fel kines. Jag drog det där skämtet en kväll. Och en kille kom fram efteråt, kines, och han sa att det där kan du inte säga. Det är oerhört rasistiskt. För det förstärker klyschan att alla kineser ser likadana ut. Och jag bara sa till honom, kom igen. Har inte vi pratat om det här förr? Ni har varit väldigt, väldigt fina. Kan jag säga. Det här var fantastiskt roligt att spela in. Jag hoppas ni har haft lika kul som vi har haft det. För det var svinkul. Alla går igenom tuffa saker någon gång i livet. Jag har min oväntat tuffaste sak jag gått igenom. Mitt livs första prostataundersökning. Jag var tvungen att åka till någon klinik och någon snubbe som jag inte känner stoppa ett finger i rumpan på en. Väldigt utlämnande. Jag var tvungen att fråga, kom igen, det här är 2016. Det måste finnas ett smidigare sätt att kolla en prostata 2016. Och han bara, jag vet inte, jag jobbar inte här. Tack så hemskt mycket, ni har varit fantastiska.